Så därom, då är det snart dags att gå innanför den här dörren. Och det kommer att bli sjukt mäktigt. Vi ska nu undersöka om en av kalla krigets märkligaste myter verkligen kan stämma. Vi är nu på en oerhört hemlig plats någonstans i Sverige. Och vi kommer inte avslöja vart det här är, men ni kommer snart få se någonting som väldigt, väldigt få har sett. Och då så kommer ni haja varför just den här platsen är omgärdad av ett sånt strikt sekretess- och säkerhetsarrangemang. När vi kommer in här sen så filma bara ner i backen typ på fötterna. För annars kan man se ut vart vi är, tror jag. För några år sedan så gjorde vi en stor enkät med tidigare värnpliktiga. För vi ville helt enkelt rädda och bevara alla lumpenminnen inför framtiden. Och vi fick tusentals svar. Och den föremålsgrupp som de oftast kommenterade, det var just vapnen. Och en intressant sak som vi noterade när vi läste de här svaren, det var hur relationen till vapnet utvecklades. Många beskrev att först kände de rädsla och obehag inför att ha ett vapen så nära sig. Det var nervöst då att hantera vapen till en början, men jag vande mig och det blev snart en av mina bästa vänner. Jag kallade mitt vapen för Alfred. De blev ju tvingade att leva med vapnet på armlängds avstånd, att alltid ha koll på det. Och många av dem utvecklade en personlig relation till sitt vapen och gav till och med vapnet ett namn som Gertrud eller Jenny eller Belinda. Vad är det då som finns där inne, där bakom den massiva säkerhetsdörren? Doften. Olja och metall. Det är alltså ett helt rum fullt med skarpa vapen. Det här får man väl egentligen inte gå igång på, men det gör jag ändå. Designmässigt ett mästerverk. Kulsprutepistol M45B. Rak, enkel och pålitlig. Själva ryggraden i det svenska försvaret under kalla kriget. Den tillverkades i hundratusentals exemplar med enkla delar. Den skulle vara lätt att vårda och vara pålitlig.
Men illasinnade rykten gjorde det gällande att den inte ens kunde skjuta igenom en grov skinnjacka och att kulan dalade efter bara 50 meter och att den i princip var ofarlig. Men stämmer det verkligen? Var kom det ryktet ifrån? Var det verkligen så att ett leksaksgevär skulle stå mellan svenska soldater och döden under kalla kriget? Det finns bara ett sätt att ta reda på det. Med öknamnet på M45-an Ärtbössan, att den inte ens skulle kunna skjuta igenom en skinnjacka på lite avstånd. Det är det vi är på väg för att helt vetenskapligt faktiskt testa just nu. Så där, då hänger den jackan där och vi ska bort dit. Det är första gången jag ska skjuta med en M45 och jag är så exalterad att jag nästan kissar ner mig. Vad har du på stocken? Så ska vi se då. Då tar vi det här lugnt och försiktigt. Ska vi se ett om jag träffar, två om de gick igenom skinnjackan. Spännande, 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 spännande. Ska vi se. Träff, träff. Träff, träff. Träff, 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 träff. Jag har gått igenom. Aj, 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 aj. Ja, jag hade ju inte velat stå här. Ganska fin träffbild ändå, någonstans. För att vara första gången. Att den inte ens skulle kunna skjuta igenom en skinnjacka är ju såklart bara nonsens. Och att kulan skulle dala efter ett tag, det beror ju på att det faktiskt är ett närstridsvapen och inte ska användas på långt håll. Kanske kom ryktet från Kongokrisen där vapnet användes skarpt och kanske på fel sätt än det var tänkt. På långa avstånd istället för närstrid. Man skulle kunna likna M45-an med en smörkniv. Ja, en smörkniv är inte speciellt effektiv för att skära bröd med, men den passar utmärkt att breda en macka med. Även vapen har tydliga användningsområden, hur märkligt det än må låta. Och jag skulle aldrig ställa mig i vägen för en kula på varken 1, 2 eller 300 meter. Det kan jag lova er. Varför ska man egentligen spara på en massa vapen kan man fråga sig. Många ser dem bara som dödsmaskiner eller någon sorts teknikhistoria. Men alla de här vapnen har ju haft en bärare. De har använts både i fredstid och i krigstid. Och människor har haft en relation till dem. Kanske av skräck, kanske har det känts som en nära vän. Och det här är en kulturhistoria som vi tycker är värd att bevara.